Det är dags för del 4. Och nu kommer en rätt rolig grej. Vi ska montera coilovers. Det här kommer att göra så att hon kan få ner bilen lite mer och du kan välja att justera höjden på den. Ja. Tanken var väl att vi skulle först köra sänkningsfjädrar, tror jag Morgan sa. Men sen så kom ett företag i kontakt med oss och sa att de hade coils till oss. Och de hade tyckt det varit roligt att vara med och hjälpa till på det här projektet. Från MTS Teknik, ett coilover-kit som vi tänkte att vi ska öppna lite snabbt här. Ska vi installera det på din bil? Okej, är du med? Så ja, det blir lite kul att se vad det här är för coilover-kit och faktiskt prova det. Väldigt bra med det här kittet är, det är inte egentligen så jättenoga för din del, men i många länder i Europa, bland annat i Tyskland, så måste det vara TÜV-godkända delar för att du ska kunna regga bilen. Och MTS Teknik har coilovers som du kan regga med för de är lagliga. Så det är ett plus i kanten verkligen. Ja, kolla! Så här har vi hela faderullan. Det som är lite kul är att de även har Eibach-fjädrar. Så typ, känner man att man inte vill lägga alldeles för mycket pengar på ett coilover-set men ändå ha lite kvalitetsdelar, så jobbar de faktiskt med Eibach och de är ett kvalitetsmärke för fjädrar. Det här kittet är ju som sagt väldigt budgetvänligt. Vill man köpa det och ändå kunna få något vettigt för pengarna, så har jag fått uppfattningen om att det här är ett väldigt bra kit. Så det vi har fått med här, det är bakre fjädrar med justerskruv. Så här kan man justera höjden. Höja och sänka. Så ska det bli spännande att se hur mycket den faktiskt sänker. Sen har du främre stötdämpare med fjäder. Så här har vi också justerskruv som man kan höja och sänka. Och den här är modellanpassad just för Englas bil. Och det finns massa olika modeller att välja på. Här är fjädrarna som ska vara fram då. Och här har vi dämparen bak. Så det som är här på denna bilen, vilket skiljer lite mellan olika bilar, det är att den har en separat dämpare. Det är ganska vanligt att ha det. Så den sätts separat och sen så har man fjädern för sig. Det vi kommer behöva göra med det är att vi ska plocka hennes topplagningar som sitter fram. Och även bak kommer vi behöva sätta originaltopplagningar. Om man är osäker på om de är bra, de man har, så kan man ju köpa nya och sätta dit. Men vi tänker att vi kommer återanvända dina. Och här kommer vi sätta dit hennes nya fjäder och sen kör man på hennes topplagring. Man får även med en sån här hook wrench som man har för att justera höjden med sen. Det ingår även manual till, så man kan vara säker på att man monterar allting rätt om man är osäker. Så ja, fullt kit, redo för att monteras. Det vi ska börja med nu, det är egentligen att vi ska dra upp bilen på lyften, plocka av hjulen, montera hjulhus och allt runt omkring och samtidigt montera dina nya coilovers. Yippie, jätteroligt. Då var första stötdämpare demonterad fram och som ni ser så de skiljer sig lite. Vi ska montera nu den här själva topplagringen och plocka över till andra. Så ska vi montera nu. Vi har fått turen idag att låna lite verktyg. Tack Dennis och Elias. Så nu har vi monterat på topplagringen som inte följer med, som du tar från original stötdämpare. Så nu ska vi försöka få dit det här och det är lite knixigt för att du måste liksom försöka skjuta in den här i. Ja, i och för sig är det en annan sak jag glömde. Jag ska visa vad jag glömde. Jag kommer strax. Den här. Det här blir som en spacer till klämringen. Så den här ska även vara med för att den ska passa i här. Så ja. Så man får vara lite försiktig. Så får man skjuta på den här så. Så. Nu sitter den på sin plats. Så nu ska vi upp här. Och vad som händer nu är att jag behöver multitaska lite. Men det är helt okej att göra själv. Men det är lite knixigt är det. Så får man göra så här. Pumpa upp den. Svårt att se kanske, men man får kolla på avstånd istället. Så har vi hennes skruvar här. Som ska på. Och så kan man ju justera topplagringen lite, så det ska jag göra först. Skruva den lite. Så ja. Sen om vi kan så vill jag ju upp med den lite till. Så. Sen är det styrpinnar i den här topplagringen, så du kommer kunna se här nu. Om man tittar här. Så kommer den i där. Kommer nästa. Kan man få gäng på någon skruv så är vi ju hemma. Men man vill ju inte att det ska bli
gängpaj. Nej, det gick bra. Så. Jag skulle rekommendera i alla fall att man handgängar först så man är säker på att det är gäng på det. Så att du inte gör gängpaj på dem genom att försöka dra med motorsmacken för tidigt. Vi drar åt det här och sen så ska vi börja visa hur man sätter dit det bak. För nu ska vi plocka av stötdämpare och fjäder för det är separat. Så gör vi det. Så pass långt så att vi börjar göra sista sidan. Ja. Och då bytt tröja. Ja. Jag vill ha ren. Du bara vill vara ren och så inser man ju att mina kläder ska vara svarta men bredvid dig så ser jag jättesmutsig ut. Vi har plockat av den här stötdämparen med och bak ska vi snart börja med. Sen är ju planen att efter vi har gjort det här så ska vi förhoppningsvis kanske ha möjlighet imorgon att ut och prova den. Köra lite. Sen ska vi montera dragkrok va? Ja. Och montera bakstöt. Ja. Och lite hjulhus och sånt så att vi får väl fortsätta köra på. Ja. Så vi drar en timelapse. Ja. Let's go! Då kan vi ju lägga bort det, vi gör det där borta. Du kan ta det dit om du vill. Då är vi redo för den mest spännande punkten på dagen. En sak är säker att det är alltid bra att kolla och göra en ny hjulinställning sen, men det bryr vi oss inte om nu. Om du vill kan du ställa ratten rakt och sen så sänker vi lite fint här. Oj! Skitsnyggt! Ja, men det är ganska jämnt är det. Det var snyggt, så där skulle man vilja ha det bak också för här var det ju lite hej kom och hjälp mig. Ja. Ja, vi får väl labba lite med det men vi kommer kunna sänka den mer. Vi ska ut och prova den imorgon först. När vi ändå har alla hjul på och så. Och sen får vi lösa det sen. Ja, då var det Morgan här. Vi ska prata om sänkningen på bilen. Vi har inte sänkt den max bak än. För jag vill vänta till vi har fått in all vikt i bilen. Vi ska vikta den 2 ton. Och då kan vi se hur mycket vi behöver justera höjden. Det är coils på nu så vi kan justera det. Sen är det lite höger bakänden. Men jag tror att det ska in kanske 200-300 kilo last för att få upp vikten till 2 ton. Alls det är ju inte inne heller. Men det blir ju jättebra. Med andra fälgar där så blir det nog rätt så schysst stryk på den. Så det får bli lite högre. Men vi kan konstatera att vi får hålla oss till 19 tum på denna. 20 blir nog tufft. Den är jättemjuk i alla fall. Ja, det funkar så här. Fort får inte du köra. Så. Nej, jag tänkte så här, det är fortast jag får köra. Ja, här ligger du sen 30. Så här. Snabbt. Åkrädd. Vi har varit ute och provat den och jag kan ändå säga att den funkar precis som ett par bra coils ska göra. De är inte så överdrivet stötiga så ändå vettig komfort. Justerar vi väl höjder och sånt till framtiden här nu när det kommer på nya fälgar och så. Och det kommer in lite mer vikt i skuffen som nu eftersom att Morgan ska bygga vidare på ljudet. Men vi vill tacka MTS Teknik som vill vara med och bidra med coils till Englas projekt. Det är skitkul när det finns företag som tycker det är kul att vara med och göra saker och speciellt nu när det är ungdomar som håller på. Liksom. Det är roligt. Så glöm inte att gå in och kika. Vi har en länk i beskrivningen så kan ni få 20%. Ni kan kolla igenom deras sortiment och se vilka typer av coils de har. Det är ju budgetvänliga coils så det är ganska smidigt. Speciellt om du vill komma undan till ett vettigt pris helt enkelt. Vad gör vi nu? Du har plockat väck en grej här. Vi ska sätta på dragkrok. Ja, fint. Här är den. Ja, och sen ska vi sätta på bakstöten. Det är ju faktiskt ett krav att man ska ha dragkrok på den när man riggar den. Ja. Så vi måste dra in kablar också och så. Så att det är lite pill, men vi kan åtminstone hänga på dragkroken så kan vi försöka få den lite mer färdig utvändigt.
Ja. Titta. Han vill montera den då. Ja. Men det blir inte silvriga fälgar. Annars är allting inne på här man sitter där, stötfångare, dragkrok. Det är vindervisarna kvar, de har inte satt dit. Det är vindervisarna kvar, fälgarna. Och sen justera höjden bak, det gör vi när vi har fått in all vikten. Alltså, vi får se vad som blir härnäst på denna bilen. Sen blir det ju, jag ska göra färdigt ljudbygget bak först och sen tar vi dörrsidorna. För dörrsidorna är snabbt att bygga. Ja. Och diffusern måste komma dit med. Ja, det ska vi, ja just det. Vi ska beställa en takvinge och diffusor med. För jag vill inte ha den som ingår i en-paketet. Den är lite tråkig. Vad Ingela vill med ha. Hon har ju höga krav på vingen med den här damen. Ja. Det får inte vara vilken som helst. Nej. Sen. En triangel med. Ja. Det kan vara bra. Det kan vara bra att ha en triangel. Nej, den diffusordelen där nere, den här är tråkig, den platta originalen. Så det får vara någon annan. Då kämpar vi vidare här på Elmia så det kan man ju berätta att man kommer få se hennes bil i BRL-monter. Det kommer stå BRLs monter på Elmia. Det blir det. Och jag kommer stå bredvid BRL med min P800 och annat projekt. Kommer lite uppdateringar om det. Kommer lite mer där. Sen kommer jag och Mattias också finnas där. Men vi kommer... Det kommer i DC-hallen. Ja. Kommer mecka live istället. Så det blir 100 meter bort. 150. Ja, precis. Ja. Det blir lite spridda skurar men ja, och är det ett avslut för denna gång. Bra, det är så. Hejdå. Produktiv helg. Vad sa du? Produktiv helg. Ja, verkligen. Långa dagar. Jag har fått hela veckan. Det är som sparklopp är det. Det blir det. Sommar. Lite varmt, ska jag säga. Det är jättekallt. Ja, det är fruktansvärt. 18 meter som måste.